ett designelement som jag skapade till min gamla lägenhet. Jag tyckte inte om de här nyckelskåpen som man hittar i de flesta butiker, utan jag ville ha någonting som var snyggt och som drog ögonen till sig. Då kom jag på den här idén med att ta en tunn träskiva, sätta starka magneter bakom. Om de är tillräckligt starka så kan de faktiskt hålla nycklarna genom den här träskivan, vilket skulle skapa ett väldigt snyggt och minimalistiskt intryck. Men jag skulle behövt göra en modifiering, för jag skulle vilja ha plats med 2 stycken kort bakom. Första tanken var att sätta korten bredvid varandra, men tyvärr blir det för brett. De täcker helt enkelt magneterna. Alternativ 2 var därför att sätta dem ovanför eller framför och bakom varandra. Men det blir inte riktigt lika användarvänligt eftersom jag inte ser båda korten samtidigt. Och då slog det mig att jag skulle kunna sätta dem som en solfjäder istället. Efter att ha placerat in dem utifrån vad som ser bra ut, tog jag pennan och ritade av dem. Sen är det dags att ta fram drämmen. Eller ja, man kan göra det med ett vanligt stämjärn också. Men nu har jag lånat en drämmel av grannen, så att då är det bara att köra. Jag börjar med ett ganska smalt huvud, bara för att kunna följa och markera linjerna. När jag har följt linjerna hela vägen byter jag till ett lite grövre huvud som tar bort mer material snabbare. Nu går jag på hela ytan och jobbar ner en grund. När det är klart tar jag fram ett av korten igen och ritar på bara utifrån det. Korten ska sitta framför och bakom varandra, så att ena kortet ska ju sitta lite längre ner. Därför fokuserar jag nu med drämmen på det kortet som ska sitta djupast in i själva träskivan. Klar med det går jag tillbaka till det andra kortet och bara finputsar just där den ska sitta. Sista steget är att jag tar sandpapper och för hand bara jämnar till och snyggar till kanterna. Det jag gör nu är att jag sätter på matt-tejp på den här basen som jag kommer skruva fast på väggen. Den tunna träskivan vill jag sedan inte ha några skruvhål och sånt i, så det enklaste sättet att fästa den på den här basen, det är helt enkelt med en dubbelhäftande tejp som är väldigt stark. Nu är vi ute i hallen och ska montera, och jag har gipsvägg bakom, och för att få skruven att fästa ordentligt i väggen så använder jag skruv med en ganska djup gänga. Sådär, lite som en TV-kock. Batteriet tog tyvärr slut på telefonen precis när jag höll på att sätta upp den, och det märkte jag inte förrän den faktiskt satt på väggen såklart. Men det här blev slutresultatet, och för mig så är det här fortfarande en av de absolut snyggaste och mest praktiska nyckelhållare som finns. Och med den här nya modifieringen som håller de här 2 korten som en solfjäder bakom, så är jag övertygad om att den blir ännu mer användarvänlig i vardagen framöver.